kallat det här för ett första spadtag, men det stämmer ju inte. Som ni ser, vi har redan ett hus ganska väl gånget. Här bygger vi då vårt första svanmätta generationsboende, som är då både förskola och äldreboende som sagt. Och vi är ju förstås otroligt glada att ni vill vara med och bygga staden. Ju mer vi förstår om vår hjärna, desto mer förstår vi om oss själva. Och i sin tur, desto bättre blir vi på att ta hand om varandra. Det är otroligt viktigt vad vi fyller våra timmar med i slutet av våra liv. För att hitta de här metoderna, de här aktiviteterna som gör att vi får ihop de äldre med de yngre. Och så får vi helt enkelt hoppas att vi ses om ett år igen när vi inviger vågen.